Här i den stora Bodensjön i södra Tyskland ligger en ö med en historia som går tillbaka över 1000 år. Det är den gamla klosterön Reichenau som numera räknas som ett av UNESCOs många världsarv. Här bor cirka 5000 personer där man mitt ibland grönsaksodlingar och praktfulla tyska trädgårdar hittar en smula världskultur. Hit kom munken Sankt Pirmin från Narbonne i början på 700-talet för att grunda ett benediktinerkloster. Och på bara några 100 år kom Reichenau att bli ett centrum för både religion, konst och kultur. Här studerade man både historia och astronomi, men också musik och matematik. Snart fanns här 20 kyrkor och kloster, men idag finns bara 3 kvar. Men det är just de 3 som nu räknas som ett av Tysklands många världsarv. Peter och Paul, Sankt Mary och Sankt George heter de 3 kyrkorna som alla byggdes under Reichenaus storhetstid. Och det är just här som man hittar de allra äldsta kyrkomålningarna norr om Alperna, som nu är över 1000 år gamla. Väggmålningarna berättar om Jesu mirakel, men också om ondska och djävulens makt. Berättelser från en tid för länge sedan, när kristendomen var världens medelpunkt. På 1500-talet minskade Reichenaus betydelse och vid början på 1800-talet var klosterns historia så gott som slut. Kyrkorna och klostren föll i glömska och det var inte förrän på 1990-talet som man började restaurera vad som då fanns kvar. Men munkarna hade lämnat efter sig mer än bara kyrkor. Och idag finns här mängder med odlingar, med frukt, tomater och andra grönsaker. En tradition som går tillbaka ända till Sankt Pirmins dagar. Även om det sägs att det på den tiden fanns betydligt mera vindruvor på fälten. Att cykla är det bästa sättet att ta sig runt på Reichenau så här på sommaren. Och det fullständigt vimlar av människor på 2 hjul. Hit kommer man för att fly storstan och för att njuta av sol och bad och den vackra naturen. Reichenau är också ett naturreservat. Och i vassen runt ön brukar mängder av fåglar stanna till på sina långa resor. Så har man lite tur så kan man träffa på en del ovanliga gäster här. När Reichenaus betydelse som religiöst centrum minskade så var det istället grannstaden Konstanz som tog över makten. Konstanz ligger bara några kilometer ifrån Reichenau. Och även här har flera viktiga händelser i den katolska kyrkans långa historia utspelat sig genom åren. Men idag är den gamla romerska befästningen Konstanz både ett viktigt affärscentrum och en universitetsstad precis på gränsen till Schweiz. Men det här är också en stad där man tycks göra precis allt man kan för att njuta av livet. Och kanske allra helst tillbringar man dagen på en båt ute på den stora Bodensjön. Det här tycks vara det tyska vattenlekarnas paradis. Och det är faktiskt en riktigt behaglig plats så här på sommaren. Där den stora floden Ren börjar sin långa vandring norrut. Och där alla hus tycks ha sina egna
och lite underfundiga namn. Till och med stadens skulpturer lovprisar livsnjutandets ädla konst. Och det är nog så att både Reichenau och Konstanz är en bra plats att slå sig ner på. Så där lite på ålderns höst.